han är full. Bergis. Jerka, Jerka. Du är min enda vän. Fan, jag älskar dig. Karossen! Vad är det? Helvete har du varit! Du håller tyst, du förstår inte det här. Det här är på högsta nivå, förstår du, inte sant? Lägga dig upp! Lugna ner! Vad är det för dumheter? Du kan inte sköta jobb om du håller på så här. Jag tänkte skit, det var äckligt bra att du kom här. Du tar hand om telefonerna, som vanligt, vet du, för att vi har massor med körslor. Vi har mycket körningar idag, nu ska jag sätta... Vad är frågan om här? Kliver man in i motvind kanske? Undan nu, nu ska vi åka. Nej, vi ska inte det, sir. Asså, har du betänkligheter? Nej, fan, jag lägger av.